helt galen ut. Nu jävlar, nu kommer det. Vi är circle of shit. Vilka är skräp? Burkar är skräp. Kastar man så och har missat, då vinner vi. Det är vem som kommer vinna kubbet? Ja. Varför? För att jag är bäst. Jag har noll efter. She's a bitch. Vad säger du om det här, Ronja? Stamina är på min humor. Det var det sämsta kast jag sett i hela mitt liv. Är det confirmed att Pelle har kul? Annars ska man med tjejernas lag. Peter har långt hår och kjol. Han borde vara med i tjejernas lag. Vi skiter här i könsgrej. Vilka är skräp? Pojkar är skräp! Jag är inte en skräp. Jag tror du får för att du tar den här vinsten. Count on me bitches. Du får ta dem. Sen vill du ta dem. Jag har väl sexpinnar. Nej! Vad händer? Vad händer? Är du ledsen? Ja. Ja, är det rematch? Rematch! Har vi rematch? Elin har återuppstått! Rematch! I failed, man. Hångla med Erik. Hångla med Fredrik, då kastar man som vi gör nu. Ja. Kan de bara coacha Elin? I'm back. I'm stronger than before. Vem vann, Ronja? Jag försökte. Hon försökte. Hon är så jävla värdelös. Så bra. Ja. Vilka vann? Jag vann. Vi vann. Det säger mycket om min tävling. Bästa laget. Jag vill inte spela mer kubb. Och så bryter vi kvällens sändning och kubb, hörni.